Monica, jag är så glad idag faktiskt. För vi har precis fattat ett beslut i kultur- och fritidsnämnden om att jobba mycket mer med personer som riskerar marginaliseras eller inte känner sig riktigt trygga för att komma till våra fritidsverksamheter i kultur- och fritidsförvaltningen. Jag sitter ju i nämnden som ordförande. Just det, och ni har hand om fritidsgårdarna till exempel. Ja, så. Fritidsgårdar, mötesplatser och jobbar också med idrott och föreningsliv och sådana saker. Men ska vi börja där? Var du på fritids eller fritidsgården när du var yngre? Faktiskt inte så mycket. Jag höll mer på med idrott och andra grejer liksom, för att liksom få en rik fritid kan man säga. Och jag kände mig liksom inte riktigt trygg när jag var riktigt ung på fritidsgården. Nej, jag är ju... I Sunne så hade vi också en fritidsgård. Men jag var ju aldrig där heller. Jag kände, mina vänner var inte där och men det kändes lite skitigt. Eller vad ska man säga? Alltså det var inte så en mysig miljö liksom. Så jag kände, vad ska jag dit och göra? Så att jag kände mig inte inbjuden till det. Så. Men vad ska ni göra? Skitbra beslut. Vad ska ni göra för saker nu då? Vad händer? Ja, det här hakar ju in i, alltså de sista åren skulle jag säga att man är både medveten om att liksom se till att de här mötesplatserna är tillgängliga och liksom öppna inte bara för personer som passar i normen utan personer med funktionsnedsättning, personer med invandrarbakgrund, tjejer som riskerar marginaliseras. Mm. Man har de glasögonen på sig så att jag tycker att man har jobbat väldigt bra. Men det som sker nu är att man sätter tryck i ett antal frågor som handlar om att bredda tillgängligheten för de här människorna som kanske inte alltid kommer till våra fritidsverksamheter. Just det, att ni tar fram verksamheter som mer passar deras önskemål och behov. Och precis, så. Man har gjort ett jättestort arbete i kultur- och fritidsförvaltningen. Där man har liksom sett alltså vilka känner sig trygga, vilka kommer inte. Mm. Och då ser vi ju då att personer med funktionsnedsättning har vi ett arbete att göra. Mm. Och då har man ett antal förslag på hur man ska liksom skapa mer tillgänglig verksamhet för dem. Tjejer med invandrarbakgrund också. Jättebra att man ser dem och liksom kanske lyfter in fler tjejaktiviteter som känns trygga. Skapar lägre trösklar in på våra mötesplatser. Och personer som kanske inte har, vars föräldrar inte har så mycket ekonomi. Mm. Där ser vi ju liksom flera grejer som vi kan göra mer och man har ett antal förslag då, helt enkelt som vi ska jobba på med nu i förvaltningen ska jobba på med. Jättebra, vad roligt. Ja men det är väldigt, väldigt sköj. Vi tar lite steg framåt till en ännu bättre kassa helt enkelt. Ja, och jag tänker att alla människor ska ju ha möjlighet att ha rik fritid, det är själva grunden. Men för att vi ska kunna få till det, då gäller det att se dem som i dagsläget kanske inte har en så rik fritid och se till att de känner sig välkomna. Det är grunden. Jättebra.